Jag är kanslichef för yrkesföreningen Tobak och jag är ordförande i Tandvården Tobak. Och vi är jätteglada, vi alla här som står, att vi är här idag, att vi har fått komma. Och så får ni gärna bli avundsjuka på min hosta. Under 2 års tid så har tankesmedjan Tobaksfakta och deras vänner, yrkesföreningar mot tobak och andra frivilliga organisationer samlat in namnunderskrifter i hela landet. Människor i alla åldrar har skrivit på våra listor, oavsett om de själva använt tobak eller inte, så har de med tanke på våra barn och unga tagit ställning för att även vi i Sverige på sikt ska fasa ut tobaken, vilket detta upprop handlar om. Vi har just sagt tack så mycket för att ni har fått komma. Vi tycker det här är otroligt värdefullt. Det är ett litet steg för människan, men ett gigantiskt liv för mänskligheten som kämpar på tobaksbarrikad. Jag heter Lena Sjöberg och är yrkesförening och tobakskanslichef och ordförande i Tandvården Tobak. Och nu har jag börjat läsa här att vi har samlat namnunderskrifter i många år. Och alla människor i alla åldrar har skrivit på våra listor, oavsett om de själva använt tobak eller inte, så har de med tanke på våra barn och unga tagit ställning för att även vi i Sverige på sikt ska få sig tobaken, vilket detta upprop handlar om. Det finns en stark och kraftfull opinion som stödjer ett politiskt beslut om en utfasning av tobaken och ett rökfritt Sverige 2025. Mer än 70 tunga organisationer, tusentals medlemmar och privatpersoner står bakom uppropet med en önskan om ett politiskt beslut om och ett måldatum där rökningen inte längre utgör det största folkhälsoproblemet. Tobaken kan verkligen ses som århundradets giftskandal. I Sverige dör 32 personer varje dag som en konsekvens av rökningen och minst 100 000 personer insjuknar årligen i någon rökrelaterad sjukdom. Det är i allra högsta grad oetiskt att tillåta en välkänd dödlig smittohärd i samhället fortsätta att spridas utan att göra allt man kan för att eliminera den. Rökningen är inte bara en katastrof för den enskilda människan och dess anhöriga utan även en tung ekonomisk belastning för samhället, för hälso- och sjukvården men också för arbetsgivare. Vi är fullt medvetna om att det finns en industri som varken har våra barn eller folkhälsan i fokus, utan som gör allt för att förhindra och försena och missleda alla steg i den riktning som många länder nu arbetar för, att på sikt fasa ut rökningen och tobaken ur samhället. Vår förhoppning och tro är att våra folkvalda politiker inte ska låta tobaksindustrin styra över folkhälsopolitiken. Vi som är här idag representerar en stark samhällelig opinion. Vi ger vårt fulla stöd till vår regering att ta de beslut och den riktning som krävs i ett folkhälsoperspektiv för en hållbar framtid och våra barn och ungas bästa. Yrkesföreningen mot tobak, tankesmedjan Tobaksfakta och deras vänner samt 75 organisationer och fackföreningar. Många med anknytning till hälso- och sjukvård, tandvård och ungdomsverksamhet. Och jag, Lena Sjöberg, vill gärna överlämna de här namnunderskrifterna som yrkesföreningen mot tobak har samlat ihop under 4 års tid. Så, tack. Tack. Ja, vi får svara. Det är 3200 som vi har samlat ihop. Och sen kommer det fler som vi gärna vill ge dig namnunderskrifter, till exempel i gång. Ja, och jag har med mig från Västerbotten och jag jobbar med ungdomar, så att de här 4710 namnunderskrifterna är framförallt ungdomar som är med i Tobaksfrid U och som har samlat in. Så det tycker jag är fantastiskt. Ja, så att varsågod. Tack för det. Nej. Så. Jag heter Agneta Andersen, är förbundsordförande i Riksförbundet Visir. Visir betyder vi som inte röker och bildades 1974. Det är en riksorganisation och 3 lokala avdelningar. Och vi hade som mest 30 000 medlemmar i början av 80-talet. Men vi är något färre nu. Men i alla fall, vi har samlat in
här 2459 underskrifter. Och jag kan väl berätta att jag, det var något år sedan som jag gick namnlistorna. Och så var det en man som såg och rökte och sa att skriv på. Nej, men jag röker, han har cigaretten. Ja, men det gör, vad gör du om 10 år? Nej, men då röker jag inte. Så han hade cigarett i ena handen och skrev på. Jag tänkte, ja, varför hade jag inte kommit just då? Det var så klockrent, men det är ju så det är. Varsågod. Tack så mycket. Nu har vi en till. Jag ska sluta fram nu. Jag skulle vilja... Jag är här egentligen från Landstinget i Uppsala och en verksamhet som heter Hälsoventilet. Och jag är talesman för lite ungdomar. Ja, till ungdomarnas röst. Vi har... Vi har nämligen under förra året arbetat med skolelever. Och de har skickat in texter till oss och så har vi förpackat i en bok. Och jag tycker de är så värda att föra vidare till oss vuxna. Då är det så att vi lovade skoleleverna att det ska komma så högt upp vi kunde. Så här i finns det texter, en bok som heter Hejdå Tobak, som är skrivna till statsminister, för familjen och allt. Jag skulle vilja kort läsa en text. Och då står det så här. Och den så att du visar den. Ja. Om vi inte skulle röka, heter den. Och då är det Lovis som går i sexan. Om vi inte skulle röka skulle medellivslängden öka. Konditionen gå upp och humör blir på topp. Vi skulle bada i en pool och inte ha kor. Från fula gula tänder till att mata änder. Från att slösa pengar till att springa ut på ängar. Vi skulle sätta upp en plansch att vi nu skulle få en andra chans. Vi skulle inte förstå varför cigaretterna koms på utan nikotin. Gud vad det blev fint. Vi har med 2 böcker så får vi ett ungdoms... Och vi har också samlat in lite till Tobacco Ending. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Jag kan ta något. Ja, du kan ta något. Då lägger vi dem där. Men det är gärna vårt statement här också då. Så läs det upp. Så. Men tack så hemskt mycket. Jag vet inte vad jag ska stå och säga till alla. Men jag skulle ju egentligen inte vara här. Jag har sådana där dagar då man, varje möte börjar lite efter att nästa möte har... Det slutar lite senare än nästa möte har börjat. Så jag är bara här en kort stund och sen kommer Juan Pablo och håller resten av mötet. Men jag tycker ju att det här är en så pass viktig fråga och det är en så pass viktigt årsdag. Så jag ville vara här, så jag har ett annat gäng som står och trampar som blir lite sura, men det får de faktiskt ta. Ja. Jag måste säga att ni vet ju att ett av de övergripande målen för den här regeringen det är ju att sluta på våra hälsoklyftor och en generation. Och det är ju ett oerhört högt uppsatt mål. Det kommer ju att kräva att vi gör insatser på egentligen alla politikområden och vi kommer snart att ha igång en kommission för jämlik hälsa som ska jobba med det. Men när man gör detta, då får vi naturligtvis inte glömma bort det arbete som redan har gjorts på folkhälsoområdet och de möjligheter vi har att inom den traditionella folkhälsopolitiken göra ytterligare insatser. Och då tycker jag att kampen mot tobak är verkligen en av de viktigaste. Och här vet vi ju att här har man gjort stora framsteg i Sverige under lång tid. Tyvärr har det inte hänt så mycket på de senaste 10 åren. Så jag var väldigt glad och stolt över när vi kunde ge de här tilläggsdirektiven till utredningen. Och när vi återigen fick igång en ordentlig debatt om tobaken. Och jag kommer ihåg när det var för 10 år sedan när man införde rökförbudet på krogen. Och då fanns det ändå ett något bredare motstånd mot att göra detta. Nu känner jag att det finns inte det, utan det är snarare så att den allmänna opinionen har sprungit ifrån politiken och vi jagar efter. Så jag tror att nu får vi se vad utredningen lägger fram för slutbetänkande här nästa år, men jag ser detta som ett stort steg framåt i kampen mot tobaken och framförallt i kampen för en bättre folkhälsa. Jag tror också att det här kan väl docka in i det övriga arbetet vi gör inom jämlik hälsa paraplyt. Och jag tror att det i sig, att vi fokuserar på hälsofrågor, fokuserar på hälsofrämjande, hälsoförebyggande, kommer också att leda till att kampen mot tobaken intensifieras. Att fler, inte minst läkare och andra som jobbar inom vården, blir uppmärksammade på vilken roll man kan spela och har lättare att ta upp detta i de olika möten man har med patienter och andra. Så tack så mycket för att ni har gjort detta. Jag ser väldigt mycket fram emot att samarbeta med er i framtiden och tillsammans så ska vi kunna
på emot ett rökfritt Sverige. Bra! Ja. Nu måste jag tillväga. Ja. Hur många år kan du mässa med?